Sis Minerek bumibili ng Italian coffee cortado. Ayun, cortado ang pangalan. Italian coffee cortado. Yan. Ginagawa ng ano, yan. Ginagawa niya. Tapos niya kumain ng burger niya. Yun ang ano niya, yung Italian cortado na coffee. Ano daw yun eh, very strong. Ito siya dito, Italian. Ja. Ja. Gött. Har ni mycket att göra? Inte än. Vi lär väl komma lite mer ikväll kanske. Ska jag inte? Jag stänger 9 idag. Jaså? Jag får stänga 8. Ja. Kaffe du vet, det är... Ja, tak było. Förvisso. Regnet kommer att förstöra allt idag. Men jag tror inte det ska regna så mycket. Jag tror det är mest dugg. Jag tror det är okej. Men det är inte fint väder idag. Nej, försäljningsmässigt absolut. Så nu. Sis Minerek, Nu har vi den. ayan yung kape niya. Ingenting annat. Ni är nöjda så? Det är nere så. Det ringde till 18. Eller 15, Står det till 18? 15%. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.